Har du städat Henkes bil? Jag har jobb. Fan, nice. Hej Tommy. Ja, morgon. Låt dem tro att jag har ett jobb. Ja. Jag hade ett. Det ligger skit här. Nej. Min påse, det är bra mat. Jaha, äventyr Tommy. Äventyr Henk. Ja. Äventyr Tim. Ja. Vi kanske inte ska se vad vi ska göra än. Men vi... Dumheter. Dumheter, vi ska långt. 90 mil fram och tillbaka. Uff. 90-någonting till och med. 90-någonting? Ja. Vi har fått en adress. Ja, det är bra. Han skickade en imorse utan att bad om han. Han är duktig. Fan, vad snällt. Vi ska hem till en familj. Med fru, barn, man. Enligt Facebook. Enligt Facebook. Den här var ju fin. Vart är vi förresten? Ja, jag vet inte. Det är Borlänge. Borlänge, ja. Vart ska vi gå då? Jag vill väl gå här. Sov vi där då så ska vi kliva upp dagen efter och kommer vi sen. Fan, den här kan man spela groggis eller bara spola av. Asså! Och då köper vi aldrig mer en skinnsoffa efter en gång. Är det sån här du har? En kortare? Vad har du känns den? Nej. För den är säkert för vadå nej? Men en passagerarstol? Ja! Men det var ju det jag sa, att vi skulle ha en fåtölj fram. Men den som var bortskänkes. Ja, men den är för bred. Den var ju typ så här bred. Och? Den var ju typ som en skål. Ja. Det är stort utrymme den. Nej, nej. Det här var fel. Det är inte det, inte rätt. Ägget. Nej. Du har bra. Nej, nej. Det ligger i foten. Här har du. Det är en klassiker. Nej, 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 nej. Jo, jo, kolla. Åh! Oh. Ja, vi tog en liten detour här på Ikea. Tänk dig sitta och dricka sprit framför kamin. Är den bra? Jag hörde fjädra. Åh, fräsigt. Där ska man ha så här. Åh, jävligt mafioso. Ja, det är... ah! Oh! Ja, men det var en orm som attackerade mig. Nej. Du ska gunga. Ja, men kolla, han sitter. Han är ju hängig. Ja, men kolla på han. Han är ju sur. Det här måste vi ha. Tim, titta hit. Oh. Gud. Vad fan låg han? Jag vet inte, Tommy var här borta. Här. Vi skyndar oss ner på trappan så dramatiskt. Vi måste ha va? Kvitto. Får man inte gå? Jaha, det får vi gå på vanliga då. Vad fan det är. Man måste väl fan få gå ut här ute, va? Där kom vi. Det är ju roligt. Va? Ja, då får vi vidare då, Tommy. Ja. Ja. Ursäkta, vad sa du innan han andades på mig? Ja, nu är det ju inte samma. Nej, men på ett ungefär. Ja, okej. Okay. Det är 3,5 mil plank. Ja, åh. Och nu är det 3,49. Det blir nog fan perfekt.
Nej. Till tre. Nej, vi kommer komma dit 13 minuter över tre. För Henrik är ju sämst på att köra in tid. Ja, men helvete! Karn slutade jobba 3, sa han. Ja, ja. Han ska hinna hemma, va? Han jobbar säkert hemma. Ja, han sitter säkert i karantän. Ja. Rosa Teddy. Man, vi var tvungna att ändra. Vi kunde inte avslöja vad vi skulle titta på. Nu är vi framme om en mil. Exakt, det slog om nu. Ja. 10 minuter till en mil tydligen. Ja, ska vi säga vad vi ska titta på? Ska vi, överraska då? Ja, det är det mest skottsäkra vi någonsin har köpt. Ja, nu ljuger vi inte den här gången heller. Nej, inte om brukar... högt upp han i alla fall. Det såg inte att det var tjockt flott. Ja, ja, men alltså vad fan vi... Det är då jävla vägövergång de har tagit och byggt på. Nej, det skulle bli jävligt intressant att se om vi tar oss hem. Ja, men det gör vi ju. Det är skottsäkra grejer. Ja. Hör du inte det? Vi fick med 4 tankar kanske. Alla är på 5 liter. Men det är det jag oroar över. Det är typ 4 sådana här tomma, större sylthinkar eller något. Men jag är orolig. Är vi framme? Det var ju en... Där är han, för fan. Där är han. Men fej! Tim, är det här bilen vi ska titta på? Ja, om du vill. Den där? Regplåten heter bilen vi ska kolla. Jaha, men vilken bil ska vi titta på då? Ja. Va? Alltså... Fan vad kort han är. Men den är hög som fan. Alltså Henke. Ja. Varför? Varför kan ni aldrig hitta något normalt? Alltså. Vad är det för fel? Alltså, varför hittar ni aldrig något normalt? Vi får väl åka och köpa en stol åt dig, Thomas. Det är ingen nyckel till han säger. Vågar man kliva in här? Jag är tung, jag vet inte. Ni med. Käften! Va? Åh, det är fan. Jag kan ju stå raklång här. Är det mycket kvar? Titt! Kanske 20 för mig. Kanske jag också kan stå. Ja, kom in. Nej. Akta, jo. Förvaringsutrymme eller säng, något av... Här har du också en hammare. Det där är inte en säng, Tom. Tim, du kan ju fan stå. Du kan ju stå. Ja. Jag vet vad liten han är. Ja, men det är så här. Det var någon som hade bott där för 2 år sedan. Ja. Ja, kolla. Golv. Golv, klickgolv. Klickgolv ligger det här. Du får ju med klickgolv. Jag tänker att du dra 1700 kilo. 1700? Ja. Då får jag dra min vagn. Ja. Det är hål ner. Nej. Hur går den som? Ja, men det värsta är att om vajern går kan du handgasa hela vägen hem. Och så blir det bli eldflammor och bränna armen. Ja. Det var hot rod. Är det vatten igen? Jävla, ja, kul om den kokar av det man sitt. Är det ström igen? Ja. Ja. Är du nöjd? Än så länge. Ja, än så länge. Om man kokar inte jag sitta i bilen. 2 hours later. Men dra en kabel från. Vi behöver bara några jävla tunnkablar med oss. Byglingstime. Ja, men... Nej. Kanske, inte kanske. Inte? Vi har en reservplan. Har ni? Nej. Ja. Vi gick åt helvete. Ja, det börjar brinna så vi vill inte ha den. Ja, typ i den ordningen faktiskt. Vi ville ha en, men vi ville ha en efter branden, men så gick det inte mer, för ville vi inte ha en. Nu sitter vi och letar något nytt. Nu ringer Tim, jag hittar en annan bil. Vad var det för bil då? Jag vet vad du får titta det. Det var en Merca. En husbil, säg bara husbil. Tjena, är det du som har en husbil på blocket? Du är det? Och den är kvar? Går den att köra? Nej, men alltså, nej, det är väl inte det handlar om. bara ta sig hem liksom. Ja, för vi...
Nej. Nej, för vi var heter det, vi från norra Sverige åkt ner söderut nu och skulle köpa en husbil, men när vi väl kom fram så startade den inte. Nej, och vi ville inte åka hem tomhänt. Ja, men det låter bra det faktiskt. En B-reggad. Visst, är den B-reggad eller C-reggad? B-reggad, ja men det låter ju perfekt det. Men skulle du... Nej, det är du. Ja, aj. Aj. Fan, ni är så små under att leva om bara. Jag hör knappt vad han säger. Nu vart man ju taggad i diesel. Vi hittar en bil. Till slut så. Det luktar som bussen. Ja. Den går ungefär lika bra som bussen. Men det är inte bussen. Men det är inte. Mercedes. Muddäck. Ja, det var fan coolt. Mudders. Men det var inte fram. Ja, fan. Det kommer man bara så här skoga med den här. Ja. Ja, vi har varsin GoPro. Kommer inte ändå så mycket kul i min bil så. Eller ja, jag ska köra Saaben hem. Så. Vi sätter upp en GoPro i den här då. Va? Ja. Säg du. Jag sa att jag ska sätta upp en GoPro i den här sen. Ja, gör det på en Men ni får ju den bra.